Då vill jag säga välkommen till den här samtalskvällen i Engelbrektskyrkan med rubriken Vi och dem, innanför eller utanför. Och jag hoppas att vi som alltid på Katarinastiftelsen kan behålla det goda samtalsklimatet. Det är faktiskt inte en debatt utan just dialog. Det vill säga att lyssna till den andra och försöka förstå hur den tänker, oavsett om vi delar varandras åsikter eller tankar. Det var något redan 1700-talsfilosofen Voltaire hävdade med orden: jag gillar inte din åsikt, men jag är beredd att dö för att du ska få framföra den. Hissa inte pestflagg mot Sverigedemokraterna, löd rubriken i Dagens Nyheter i höstas, skriven av Maciej Zaremba. Det är bakgrunden till den här kvällen. Vidare skrev Maciej Zaremba så här: reaktionerna på Sverigedemokraternas inträde i riksdagen oroar mig mer än inträdet i sig. Och så undrar han om det är oviljan att samtala med Jimmie Åkesson beror på högmod eller oförmåga. Och nu sitter vi här. Maciej Zaremba, kulturskribent på Dagens Nyheter. Eva Brunne, biskop i Stockholms stift. Jimmie Åkesson, partiordförande för Sverigedemokraterna. Och själv heter jag Madeleine Ahlstedt och leder verksamheten på Katarinastiftelsen. Vi har bestämt att Maciej Zaremba inleder och sen Eva Brunne och sist Jimmie Åkesson. Sen får de tre inledarna möjlighet att samtala med varandra och sen lämnar vi ordet fritt. Ni får en mikrofon och jag ger er ordet. Och det är inte meningen att man ska hålla en ny inledning. Däremot, om det är någonting man skulle önska, få ställa en fråga eller en tanke eller en fundering som man vill att panelen ska liksom få hjälp att tänka vidare med, så är man välkommen att göra detta. Men nu lämnar jag ord och tankar till Maciej Zaremba. Välkomna alla tre. Tack. Detta hörs. Stort tack för denna inbjudan. Jag kanske ska säga lite mera om hur jag tänkte när jag skrev den här artikeln. Inte minst därför att jag fick så disparata reaktioner på den. Ibland tror jag så en och annan missförstod vad jag menade. Jag skrev den här krönikan för att protestera mot, eller invända mot, behandlingen av Sverigedemokraternas anhängare. Det var mycket sällan som jag i en tidning eller i tv fick veta vad dessa människor har på hjärtat, hur de lever eller vad de ytterst tror på. Däremot så fick jag veta att de trodde fel och utgjorde en fara för oss andra. Och det var skäl nog att betrakta dem som inträngningar i vårt välordnade samhälle. Jag ville veta varför deras språk var så oförsonligt. Jag fick höra att många av dem har begått brott. Det kunde vara sant, men vad berodde det på? Det fick jag inget svar på. De var nog sådana, helt enkelt. Det var något fel på deras fostran. De passade inte i Sveriges välordnade rum. Jag tyckte att man skulle försöka förstå varför de var så frustrerade och arga. Men de flesta menade att om man försöker begripa dem så gör man bara deras konstiga åsikter legitima. Så det är bäst att vända dem ryggen. De är inte som vi och kommer aldrig någonsin att bli det. Så då, låt oss låtsas att de inte finns och hoppas att de snart försvinner dit de kommit ifrån. Med andra ord, en stor del av våra media och politiker behandlade Sverigedemokraterna på precis samma sätt som Sverigedemokraterna behandlar invandrare och i synnerhet muslimer. De är farliga, se upp för beröringen. De är främmande för vårt system. De tror på fel saker, bör helst ignoreras och skickas tillbaka till Irak respektive Skåne. Och man kunde ju tycka
att det fanns någon slags moralisk rättvisa i denna reaktion. Jimmy Åkessons parti fick smaka på sin egen medicin. Har man diskriminering i partiprogrammet så har man mindre rätt att klaga när man själv utsätts för diskriminering. Vill man väcka avoghet mot minoriteterna så får man finna sig i att själv behandlas som en suspekt minoritet. Det vill säga, inte efter regler som gäller lika för alla, utan efter majoritetens godtycke. Don efter person. Men Sverigedemokraterna fann sig i detta, klagade. En krönikör i Helsingborgs Dagblad, Lars Westerberg, noterade paradoxen. Jag citerar: "Lite kul är det att Sverigedemokraterna drabbas av den svenskhet som de vädjar till. Det är hemskt att vi är utstötta ur gänget när vår idé att gänget borde hålla samman och stötta ut några andra." Så var det ungefär. Och jag tyckte att det var illa. Inte i första hand därför att Sverigedemokraterna framstod som martyrer, utan därför att det etablerade Sverige appellerade till förutfattade meningar och till flockmentaliteten. Det kanske inte framstod så ur Sverigedemokraternas perspektiv, men det var faktiskt en liten eftergift åt deras håll. Jag menar att en liberal demokrati måste hålla på sig. Det är det bästa försvaret mot de som vill göra den mindre liberal. Åsikter, religion, frisyr, huvudbonad, sexuell läggning är ingen grund för att behandla människor olika. Också de som vill undergräva grundlagen ska i det längsta behandlas grundlagsenligt så länge de håller sig innanför lagens ramar. De som propagerar för sharia-lagar och de som vill inskränka religionsfriheten och föreskriva vad människor får ha på huvudet ska behandlas lika, och det bör alltså gälla sverigedemokrater och radikala muslimer på samma sätt. Grundstommen i de liberala friheterna är en gammal tanke som man kan hitta i alla religioner. Det som är dig själv förhatligt ska du inte göra mot din nästa. Detta är hela Toran och resten är kommentarerna. Men det fanns flera skäl till varför jag skrev. Jag uppfattar nämligen två sidor i Sverigedemokraternas uppträdande på den politiska arenan. Den ena är den politiska idén att underblåsa och sedan exploatera rädslan. Det är människor som twittrar äntligen till partikamraterna när en människa nästan lyckas massakrera julhandlarna på Drottninggatan. Låt mig säga att jag har svårt att betrakta politiker som reagerar på det sättet på ett islamistiskt terrordåd i Stockholm som garanter för min säkerhet som svensk. Nog om detta. Det är den andra sidan av Sverigedemokraterna som jag egentligen vill tala om. Jag uppfattar nämligen att det finns en skillnad mellan partiet och dess väljare. Partiet har lyckats kanalisera en hel del missnöje som är befogat och som beror huvudsakligen på den så kallade integrationspolitiken. Att jag sitter här och talar en begriplig svenska beror bland annat på att jag haft lyckan att komma till Sverige innan invandrare började behandlas som socialfall. Det vill säga innan Sverige skaffat sig en integrationspolitik som visade sig hindra det mera än den underlättade för nykomlingar. Och den politiken är nu under avveckling, och det är bra. Men dess följder i form av onödig arbetslöshet, ghettobildning och utanförskap får vi leva med i decennier. Och jag tror också att Sverigedemokraternas framgång är frukten av en strutspolitik från de andra partiernas sida. I globaliseringstider ställs de gamla nationalstaterna inför nya frågor.
Hur skapar man en gemensam politisk ansvarskänsla när vi inte längre har samma kulturella referenser, inte samma religion och kanske inte ens samma gemensamma språk? Hur blir man medborgare med bindestreck i det här nya läget? Vad kan man begära och vad får man begära av nykomlingar? Och hur långt ska de infödda bjuda till? Det är både legitima och brännande frågor. Jag vet inte om det var av brist på intresse, eller av arrogans, av oförmåga, eller kanske av rädsla, som inget parti ville ens beröra dessa problem. Möjligen lite grann Folkpartiet. Men i huvudsak så kan man säga att man lämnade walkover till Sverigedemokraterna. Så att när jag får brev från sverigedemokratiska väljare som klagar på integrationspolitiken, så vet jag faktiskt inte om den här personen vill göra det lättare för invandrare att smälta in, eller om han önskar att invandrarna aldrig har kommit hit. På samma sätt som jag inte vet om en kvinna i niqab går så klädd därför att hennes pappa tvingar henne, eller därför att hon vill visa att hon inte skäms för sin religion, eller kanske av något annat skäl. Och när jag inte vet så måste jag fråga. Och för att få ett svar så måste jag behandla den jag frågar med respekt och utan förutfattade meningar. Och svaren visar sig att de skiljer sig åt. Somliga har fått för sig att om invandrarna försvann så skulle Sverige rullas tillbaka till 1950-talet, som de själva inte upplevt men ändå längtar till. Och andra är bara arga för att de har blivit utmobbade i samtalet. Jag törs nog säga att en del svenskar som på goda grunder har varit kritiska till integrationspolitiken har behandlats utan respekt av sina politiker och av medier. Och jag tror att en missförstådd multikulturalism har bidragit till den här förvirringen, som att patriarkat skulle i andra kulturer inte fick kritiseras eftersom alla kulturer är lika mycket värda. Alltså, ur min synpunkt är det inte bara oliberalt, okristet och utan även korkat att utan vidare slänga rasist efter folk som klagar på gängbildning i Rosengård eller irriteras över mängden bidragstagare vars språk de inte förstår. Integrationen är ett problem som etniska svenskar och invandrare, kristna, buddhister och muslimer har gemensamt. Jimmy Åkessons parti har valt att ställa sig utanför denna gemenskap. Där de flesta människor vill ha en bättre lösning vill hans parti ha en ständig konflikt. Ett vi som kan mobiliseras mot dem som anses hota vår välfärd, vår kultur och till och med vår djurhållning. Jag är inte alls säker på att alla de som har röstat på Sverigedemokraterna är med på den modellen. Och det var det jag ville säga. Tack. Tack så här långt, Matti Saremba, och så Eva Brunne. Äntligen så möts vi i verkligheten och konstaterar det här i sakristian att vi som bara har mötts i media. Nu får vi mötas ansikte mot ansikte och föra ett samtal, och jag är väldigt glad över den. Jag ska försöka med det. Jag är glad över att det här samtalet kommer till stånd. Vi samtalar redan, inleder kring vi och dem. Och vi som sitter här, vi tre som är inbjudna, vi har åtminstone två saker gemensamt. Dels är vi makthavare med ett väldigt tydligt tillträde till det offentliga rummet. En journalist, en biskop och en partiordförande. Och så har vi en sak till gemensamt. Och det är att vi per definition hör till dem, de andra.
Alla vi tre har en relativt svag svensk identitet. Vårt ursprung är inte ursvenskt. Jimmy och jag har vårt ursprung i de östdanska landskapen. Matsi har polskt ursprung. En bleking, en polack och en skånska ska samtala om vi och dem, innanför eller utanför. Nu är min östdanska identitet inte särskilt stark. Inte heller min skånska identitet. Men min identitet som svensk är stark i en enda mening. Och det är att jag får leva i en demokrati. Tillhöra en gemenskap som av tradition har en öppenhet för många. Det är jag stolt över. Och vi tre blev inlemmade i Sverige en gång. Jimmys och mina släktingar för snart 353 år sedan. Den 28 februari, någon gång mellan klockan 12 och 13, skrevs avtalet under i Roskilde domkyrka. Och vi blev svenskar, vi skåningar och blekingar. Matsi blev inlemmad för relativt kort tid sedan. Så är jag stolt över att vara en kristen människa och tillhöra ett sammanhang som sträcker sig över precis hela världen. Jag förstod den samhörigheten så tydligt när jag strax innan jul träffade en liten flicka i Storkyrkan som pekade på julkrubban och sa: "Jag kommer från Palestina, det land där Jesus föddes." Jag har min förebild i juden Jesus, som så tydligt överbryggade gränser. Jesu efterföljare som kallade sig kristna och kallar oss kristna och finns över precis hela världen. Det mesta av det han gjorde bröt ner nationella gränser, etniska gränser och kulturella gränser. Och framförallt bryggade han över dem. Vi och dem blev vi. I mötet med den kananeiska kvinnan. I mötet med den etiopiske hovmannen som ville bli döpt. I samtalet med kvinnan vid Sykars brunn. I mötet med de sjuka som stod utanför samhällsgemenskapen. Det finns massor av fler exempel. Påfallande ofta är det människor som levde i ett utanförskap. Så möter de Jesus, ett samtal förs och någonting händer. Inte alltid så att de blir totalt inlemmade i en gemenskap, men de slipper vara fångna i sitt utanförskap. Redan 6 veckor gammal döptes jag. Inte för att jag från den dagen skulle tillhöra en exklusiv skara, utan för att jag skulle komma in i ett sammanhang där vi hör ihop genom dopet, oavsett vår bakgrund. I dopet läser vi bibeltexten: "Här är inte längre jude eller grek, slav eller fri, man eller kvinna, alla är vi ett i Kristus Jesus." I hela mitt vuxna liv har jag stavat på den meningen. Tränat mig in i den jämlikheten som uttrycks. Jag har varit kritisk mot mig själv i synnerhet och mot andra i allmänhet när den jämlikheten inte upprätthålls. Jag är stolt över att tillhöra en kyrka som genom evangelium och förkunnelse ihärdar med denna jämlikhetssträvan. Och för att aldrig glömma bort det har jag som mitt biskopsvalspråk valt bibelordet: "Gör inte skillnad på människor."
Mycket av det som Jesus gjorde och sa bidrog till politiska, ekonomiska och sociala förändringar. Det fanns en romersk ockupationsmakt samtidigt som Jesus levde. Och den makten blev så orolig av hans blotta födelse att de bestämde sig för att döda honom. Det gjorde att Jesus, Maria och Josef fick leva som flyktingar i Egypten under en period. När Jesus var drygt 30 år gammal så lyckades ockupationsmakten döda honom. Jesus fick tullindrivaren att betala tillbaka det som han oförtjänt hade roffat åt sig av betydligt fattigare människor. Den samariska kvinnan som inte hörde till Jesu folk blev den första som predikade om Jesus. Jag har levt hela mitt vuxna liv med bibelberättelserna och uttydningarna av dem. Jag har gjort det som människa, som kristen och i mitt vigningsuppdrag. Jag har vikt mitt liv åt att följa Jesus och försöka likna honom, även om jag aldrig kommer i närheten av den radikalitet som han visade upp. Han påverkar mig som människa och som samhällsmedborgare, och därför får min tro politiska konsekvenser. Till exempel i detta: gör inte skillnad på människor. Tack. Tack också Eva Brunne och så Jimmy Åkesson. Tack så mycket. Jag vill också tacka så hjärtligt för inbjudan. Pestflagga har nämnts här av Maciej. Jag tror också att dialog och samtal är att föredra framför pestflagga eller glåpord eller vad det nu kan vara för någonting som man kastar omkring sig när man träffar på någon som man inte tycker så mycket om. Till exempel inom politiken som jag tillhör. Jag gissar att vi får möjlighet att återkomma så småningom till det vi säger här och så. Men jag vill ändå så här redan inledningsvis ändå kommentera en del av det som Maciej Zaremba var inne på. Och som man också tar upp i sin artikel när det gäller att hur SD behandlar invandrare, som han nämner det. Och han har några citat i artikeln här. Vi ska rensa Sverige från muslimer, skriver han. Och han skriver att vi utmanar grundlagen, och det finns en del andra liknande som jag upplever det konstigheter i den här texten som jag inte alls känner igen mig i. Och då är det väl tur att vi får den här chansen att faktiskt samtala med varandra en sån här kväll, och kanske även andra kvällar och andra tillfällen framöver, att vi kan reda ut den här typen av missuppfattningar, kanske fördomar som finns om varandra. Det tror jag är bra, därför att jag känner inte alls igen mig i den här beskrivningen av mitt parti, och jag gissar att jag kommer få möjlighet att bemöta det så småningom. Och det här blir också någon form av koppling till kvällens ämne, nämligen vi och dem. Som jag sa, jag är politiker, och det är ju i många fall begränsande när man ska diskutera sådana här lite större frågor av ibland kanske till och med lite filosofisk karaktär. Mitt uppdrag är att i första hand representera mina väljare och arbeta för mina väljares intressen. Och politik handlar om, vare sig man vill det eller inte, om att prioritera. Att prioritera de gemensamma resurserna, att fördela de gemensamma resurserna på det sätt som man själv upplever som det korrekta och som det mest rättvisa och utifrån vad man har lovat sina väljare att göra. Och på något sätt så blir ju det här vi och dem en naturlig del i politiken. Den politiker som på allvar skyller en annan politiker för att ställa grupper mot varandra eller att prata i termer av vi och dem, det är en hycklande politiker, vill jag påstå, därför att det ligger liksom i politikens natur att ställa olika verksamheter mot varandra och därmed också olika grupper mot varandra. Så ser politiken ut. Vår regering som vi har idag, den borgerliga, de prioriterar de som jobbar framför de som inte jobbar. Därför så får de som jobbar stora skattesänkningar. Vi har på andra sidan en
vänster i Sverige som har sin klassanalys som i högsta grad ställer grupper mot varandra. Så att det, jag upplever att vi och de tänkandet är någonting som finns och som existerar och som i högsta grad är en realitet som vi har att förhålla oss till. Sen kan vi tycka vad vi vill om att det är så. Det här är ju ett ämne som inte sällan kommer upp i samband med att vi diskuterar just invandrings- och integrationspolitiken, och Maciej Zaremba var inne på det tidigare här. Jag tror inte att svenskar generellt, och inte heller våra väljare generellt, är negativt inställda till invandrare. Precis som Maciej Zaremba säger. Många svenskar har idag, de allra flesta svenskar till och med, har vänner med utländsk bakgrund. Man känner människor med invandrarbakgrund och så. Men samtidigt så känner åtminstone jag mig uppleva det att väldigt många svenskar ändå vill ställa krav på människor som kommer till vårt land. Krav på att man ska på något sätt anpassa sig till det som majoritetsbefolkningen här upplever som en svensk identitet och så. Och även här finns ett naturligt vi och dem. Men ett vi som är öppet för nya människor som vill bli en del av vårt vi. Och det är också en uppfattning som jag representerar. Jag tror på en öppen svenskhet. Jag tror att människor som flyttar till Sverige kan bli en del av den svenska gemenskapen. Men då måste de själva vilja det. Jag tror inte att svenskarna är främmande för att släppa in dem i den svenska gemenskapen. Men man måste själv vilja. Och tyvärr upplever jag, och det är väl mycket det som är grunden till den integrationsproblematik vi har, att många som kommer hit har en vilja eller ett intresse av att distansera sig från just majoritetsbefolkningen i Sverige eller majoritetskulturen och vill inte bli en del av vi utan vill förbli ett dem. Och det tycker jag är tråkigt, och det är det min politik går ut på, att bekämpa den utgångspunkten. Vad är det då som skapar det här? Ja, jag vill påstå att det är utgångspunkten för det svenska samhällsbygget under de senaste decennierna, nämligen mångkulturalismen, som jag väljer att kalla den. Och det finns många idéer om vad mångkulturalism innebär, men för mig så är mångkulturalism någonting som splittrar, någonting som drar isär samhället, någonting som leder till precis den utveckling som vi ser nu med en enorm segregation, parallella samhällen som växer upp kring inte minst våra storstäder ute i förorterna och så, där det lever människor som kanske har bott i Sverige i tiotals år, men som inte har någon som helst kontakt med det svenska samhället, utan som lever ungefär som om de levde kvar i sina gamla hemländer. Och det där är ju en problematik som växer och förvärras i takt med att de ledande, styrande politikerna, jag räknar mig inte själv till den skaran än, men de som leder det här landet idag fortsätter och vägrar inse att vi har ett problem i det här. Att det här är ett problem, att inte, tyvärr så tror jag inte att det räcker med att prata om Jesus och hur god och snäll han var för att vi ska kunna lösa den här problematiken. Utan det måste till politiska åtgärder. Och framförallt så måste det till en politisk vilja, en politisk insikt om att vi har hamnat fel från början. Och det är det jag försöker tillföra den politiska debatten. Sen är det inte upp till mig att avgöra om jag har rätt eller inte, utan det är ju ni som sitter här och andra väljare runt om i Sverige som får bestämma om det är jag som har rätt eller om det är någon annan som har rätt i den här diskussionen. Och kanske kan åtminstone ni och de som tittar på tv idag bli lite klokare efter den här kvällen, vem som har mest rätt eller minst rätt. Men ja, jag vet inte om jag har något huvudbudskap med den här inledningen på något sätt. Men jag kan väl konstatera att det här med vi och dem tror jag någonstans är en realitet som vi måste förhålla oss till. Och jag som politiker har mitt sätt att förhålla mig till det på olika sätt. Tack. Tack också Jimmy Åkesson. Och sen tillbaka till er alla tre. Vad är det, eller är det någonting ni skulle vilja ta upp utifrån de tre inledningarna? Så Eva. Ja, med Jimmy, det här med mångkulturalismen, jag vet inte om jag benämner det så, det var ny vändning på ordet som jag lärde mig idag. Alltså, du ser det som ett problem och jag ser det som en oerhörd tillgång. Jag har varit präst i en söderförort i 8 år, där jag som luthersk kristen var i definitiv minoritet. Och det var väldigt nyttigt att vara det.
lära sig om hur det är att vara i minoritet. Men det som människor som inte var lutheraner tillförde var ju ett mycket mer religiöst sammanhang. Vi möttes som bedjande, troende människor och hade oerhört utbyte. Vi möttes över matborden och fick lära oss om varandras mat. Vi möttes och berättade om varandras bakgrund och länder och så vidare. För mig är ju mångkulturen, precis som mångreligionen i vårt land, en oerhörd tillgång och inte ett problem. Det blir ett problem när människor inte har möjlighet att röra sig geografiskt. Och du hänvisade till att det blir särskilda bostadsområden för människor från en del länder. Och det är ju inte så konstigt, för att vem som kommer och flyr från ett land utan att kunna ta någonting med sig har möjlighet att skaffa bostad i området runt Engelbrektskyrkan till exempel. Man hamnar där det är billigast att bo, och det är när det gäller Stockholm, våra förorter. Men jag vill säga att jag har fått väldigt mycket positivt ut av mångkulturen. Det som har skrämt mig var mina två första prästår som jag tillbringade i Karlskrona. Som fram till något år innan jag flyttade dit hade varit militärt skyddsområde. Vilket gjorde att det bodde inte en enda människa som inte var bleking eller svensk i Karlskrona. Det fanns inte ens en pizzeria eller en kinesrestaurang. Och det sammanhanget kände jag att jag inte ville leva i, för att jag ville påverkas av andra. Jag ville lära mig någonting nytt. Jag ville få mer ut av livet än det lilla trånga som det blev när det inte fanns en enda människa från något annat sammanhang. Matti. Ja, jag vet inte om jag ska försöka få fart på debatten genom att säga att jag uppfattar nog att det finns vissa problem med multikulturalismen, fast då skulle jag inte definiera den så som du gjorde, för att allt det som du har sagt kan jag skriva under på. Men vad jag försökte antyda tidigare, det var att det finns någonting som heter identitetspolitik, som har varit ett mode både inom forskningen men också inom politiken, som går ut på att människor ska kräva sin rätt och uppträda i samhället så som representanter för sin grupp. Sen må de vara muslimer eller kristna eller kvinnor eller rörelsehindrade. Alltså det här att man driver, så att säga, politiska frågor på det sättet. Och där kan jag ju tycka att när det här går för långt så blir det någon slags centrifugalkrafter som blir så starka att det blir svårt att upprätthålla medborgarskapet. Nu är den politiska multikulturalismen är ju på väg tillbaka. Det finns ju knappast någon idag som förespråkar det. Men om jag får ställa en fråga till Jimmy Åkesson apropå det. Du säger att många invandrare, som du då i och för sig välkomnar, men du har ett problem med dem för att de vill distansera sig från majoritetsbefolkningen, säger du. Och det tycker du är tråkigt. Hur gör de när de distanserar sig? Vad är det de gör? Jag vill veta vad du syftar på. Jimmy. Sådär, just det. Matje är ju inne på helt rätt spår här när vi pratar om, å ena sidan, vad ska vi kalla det, kulturell mångfald, som är det Eva Brunne egentligen syftar på här när hon pratar om att jag vill äta olika sorters mat, och det kan också handla om att man vill ha olika sorters kläder att välja på, eller man vill kanske gå på teater som är inspirerad från andra delar av världen, eller vad det nu kan vara för typ av kulturyttringar som man tar till sig från olika delar av världen. Och jag vet inte att jag egentligen någonsin har pratat om det som ett problem, för det är naturligtvis inget problem, utan det är upp till oss som lever i Sverige vad från andra kulturer i världen som vi väljer att ta till oss. Och så har den svenska kulturen alltid, vad jag vet i alla fall, utvecklats genom
ett utbyte med andra kulturer. Redan vikingarna åkte runt i världen och var väl inte kanske bara snälla och kulturintresserade, men de tog till sig en hel del faktiskt hem till Sverige. Karl den 12:e brukade heta tog hit koldolmen och allt vad det är för någonting. Så där har den svenska kulturen alltid utvecklats. Sen visst, när det kommer hit kulturyttringar till Sverige så brukar det vara så att de förädlas på olika sätt i Sverige eller försvenskas, eller hur vi nu ska uttrycka det. Till exempel en pizza i Sverige påminner inte så mycket om en pizza på Sicilien och sådär. Men visst, vi har en form av kulturell mångfald som är inspirerad från olika delar av världen, och det välkomnar jag. Tycker det är jättebra så länge det utbytet bygger på en frivillighet. Men det är inte det jag pratar om när jag pratar om mångkulturalismen eller det mångkulturella samhället, för att det är någonting helt annat. Det mångkulturella samhället bygger ju på olikheter. Idén om att vi ska inte längre ha några gemensamma värderingar i samhället, det ska inte finnas någon överordnad majoritetskultur som håller ihop samhället, utan i Sverige eller vad det nu är någonstans i världen så ska det leva människor med olika värderingar. Det kan vara diametralt motsatta värderingar om grundläggande delar av samhället, till exempel hur samhället ska styras, hur konflikter ska lösas, hur vi ser på relationen mellan könen eller ja, vad det nu kan vara för någonting. Sådana konflikter som inte sällan uppstår i just mångkulturalistiska samhällen. Och precis som Mathias Aremba sa tidigare så är ju den här politiska multikulturalismen återigen kanske på tillbakagång. Även i Sverige faktiskt. Andra länder i världen har övergett den här smältdegelsteorierna för ganska så länge sedan. Men i Sverige så har vi gjort ett nytt försök. Men faktum är att det här har ju aldrig fungerat. Kommer aldrig att fungera någonstans i världen. Därför att ett samhälle måste, åtminstone ser jag det så, bygga på vissa gemensamma normer och värderingar som är grundläggande i samhället för att vi ska kunna hålla ihop. Åtminstone i Sverige, som ju under ganska lång tid har varit ett förhållandevis homogent land. Vilket jag menar var en förutsättning för att vi skulle kunna skapa det här välfärdssamhället som vi fick under 1900-talet. Det samhället hade aldrig kunnat uppstå i USA till exempel, som bygger på en helt annan grund än det svenska samhället. Det bygger ett land som bygger på olikheter. Men här i Sverige så har det åtminstone under en lång historisk period funnits en stark nationell solidaritet, en inre sammanhållning, en samhörighet i det svenska samhället som har möjliggjort just de här gigantiska sociala reformerna som genomfördes under 1900-talet. Förlåt, men kan du svara på min fråga? Jag återkommer till den alldeles strax. Jag vill bara svara på det som Eva sa alldeles först. Och det är det jag menar, att någonstans så kan inte... Vi måste välja. Vi kan inte både upprätthålla det välfärdssamhälle som vi har idag. Jag tror att du är socialdemokrat. Du tror väl på den starka välfärdsstaten, precis som jag gör. Vi kan inte få både det och ett splittrat multikulturalistiskt samhälle. Man måste välja, därför att det ena utesluter det andra. Tyvärr är det min övertygelse att det är så. Och då har jag sagt att då väljer jag hellre välfärden. Jag tror att vi ska kunna bygga en stark inre solidaritet i det svenska samhället igen. Att det är det jag menar med mångkultur. Får säkert anledning att återkomma till det också så småningom. Sen när det gäller det här med hur man gör för att distansera sig från det svenska samhället. Jag är inte övertygad om att alla invandrare vill distansera sig från det svenska samhället. Många vill säkert det. Man vill leva ungefär som man gjorde i sitt hemland. Man måste gå klädd ungefär som man gjorde i sitt hemland. Man måste bygga moskéer i Sverige och det kan man förvisso få lov att göra. Men varför måste man bygga dem så att de ser ut som moskéer från en annan del av världen? Varför kan man inte bygga en moské som mer, åtminstone arkitektoniskt, passar in i det svenska samhället? För att ta några väldigt enkla exempel. Man ställer krav på det svenska samhället att man ska inte, till exempel män och kvinnor ska inte simma tillsammans, utan man ska ha olika öppettider i badhus. Man ställer krav på könssegregerad simundervisning. Man slutar servera fläskkött i förskolor. Vi slutar att sjunga kristna psalmer vid skolavslutningar. Vi slutar att fira skolavslutningar i kyrkan. Därför att vi vill inte kränka de här minoriteterna. Och jag säger inte att alla invandrare, eller nu pratar vi förvisso då specifikt kanske om den muslimska delen av invandrare. Jag säger inte att alla de ställer de här kraven. Men det svenska samhället väljer ändå att anpassa sig till det. Och det finns väldigt många som inte, när de kommer hit, har ambitionen att bli en del av samhället. Utan som direkt väljer att bosätta sig i Rosengård utanför Malmö. Som direkt väljer att avvika ifrån majoritetssamhället. Och det fungerar säkert i ett heterogent samhälle som USA till exempel. Men Sverige har inte den traditionen. Därför blir det svårare att bli en del av majoritetssamhället.
Matti och så Eva. För nu hänger jag inte med, för att när jag talar om identitetspolitik så är det att människor uppträder politiskt, inte som medborgare utan som grupprepresentanter. Men vad du säger här, hur folk går klädda, att de bygger moskéer och kanske till och med ber i dem, segregerat simundervisning, på vad sätt hindrar eller ligger den segregerade simundervisningen som ett hinder för den svenska välfärdssamhället? Det har jag svårt att förstå. Det du nämnde är i stort sett att människor manifesterar sina kulturella egenheter, men det har liksom ingenting med medborgerligheten att göra. Det går väl alldeles utmärkt att simma för sig själv och vara muslim och vara en utomordentlig medborgare. What's the problem? Eva och sen Jimmy. Precis, alltså för mig handlar det ju inte om pizza eller kebab heller. Det är inte så enkelt med kulturmöten. Kinamat, sa du. Ja, kinamat sa jag också. Det är naturligtvis inte så enkelt med kulturmöten. Men det jag begriper att du är ute efter är att kommer människor hit och hävdar att de ska få ta med sig sina värderingar och sina seder, då blir det genast svårare. Och det är det jag också menar är positivt, att man tar med sig värderingar och seder. Och sen måste vi ju samtala om dem. Sen tror jag inte att det är så där jättemånga människor som av eget val säger: åh, när jag kommer till Sverige vill jag bo i Rosengård. Det är där bostäderna finns. Och det här är en fattigdomsfråga som är en politisk fråga. Helt och hållet. Sen undrar jag hur en luthersk kyrka skulle se ut på Iraks landsbygd. Skulle den se ut som om den hade irakisk arkitektur? Alltså, vi gör ju precis på samma sätt när vi flyttar till andra länder, att vi vill att det ska se ut precis som hemma. Och vi ska äta samma kanelbullar som vi gör hemma i skutkyrkorna och så. Så där är vi inte särskilt mycket bättre i så fall. Vad roligt det är när en moské växer upp och vi ser stadsbilden förändras. Här är någonting annat. Och så finns det inte så förfärligt många moskéer som avtecknar sig mot himlen i vårt land, för att de flesta moskéer är källarmoskéer och vi ser dem aldrig. Vet inte ens att de finns. Innan jag lämnar ordet till Jimmy Åkesson och innan jag sen lämnar det fritt, så undrar jag, när jag har lyssnat till det här, så är det så att det finns en egen osäkerhet hos många av oss själva i rädslan för att möta den andra. Jag tänker ofta på det på Katarina stiftelsen. Har vi ofta samtal mellan både judiskt och muslimskt och buddhistiskt när det beger sig, men framförallt med de tre stora religionerna, muslimer, judar och kristna. Och ju tryggare vi är vid oss själva, ju mindre oroade blir vi ju i samtalet. När jag åkte taxi hit så undrade ju chauffören vart han skulle. Han hade inte sett den här stora kyrkan och så. Då frågade jag var han hörde hemma religiös. Så han: jag är muslim, men jag vill inte tala religion. Oh, sa jag, så tråkigt. Ja, det blir alltid fel. Och jag sa: nej, men det blir det inte. Och jag tror att det är det här att vi så sällan talar med varandra och har kanske det kombinerat med en egen osäkerhet. Och då gäller det inte bara det religiösa, utan hela det kulturella arv som vi från våra olika sammanhang har med oss. Jag skulle vilja att innan vi lämnar ordet fritt, att ni inte tappade bort den frågeställningen. Men nu tillbaka till Jimmy. Och därmed tappade jag bort alla de andra frågeställningarna. Okay. Nej då, det gjorde jag inte. Jag har några små krockfötter. Vi satsar på osäkerheten då i så fall. Ja, jag får återkomma till den. När man tjej sa ju tidigare här, frågade mig varför detta hotar välfärden, och han spelade då på mina exempel med hur det svenska samhället väljer att anpassa sig till minoriteten. Och jag tror inte att någon enskild sån här företeelse i sig isolerat hotar den svenska välfärden, och det har jag aldrig påstått heller, utan jag ser mer det här som symptom på vad någonting håller på att hända i det svenska samhället, att den här gemenskapen, den här inre solidariteten håller på att luckras upp. Vi ser det i att det sociala kapitalet försämras. Vi ser det i att tilliten i samhället försämras. De svenskarna har ju alltid varit kända internationellt, åtminstone fick jag lära mig det när jag läste statsvetenskap, att i Sverige har vi en sån hög grad av tillit och så. Det där håller också på att luckras upp, och det är som en följd av
inte bara de här sakerna, men som en följd av att det svenska samhället blir mer och mer heterogent, bygger mer och mer på olikheter istället för som tidigare gemensamma värderingar och normer. Och man kan tycka vad man vill om det. Det finns de som tycker det är bra. Jag är alldeles övertygad om att ni som sitter här tycker att det är en jättebra utveckling. Men jag tycker inte det. Därför att jag tror på välfärdsstaten. Och som jag sa tidigare, man kan inte få båda. Därför att välfärdsstaten är helt och hållet beroende av att du har den här inre sammanhållningen i samhället. Den svenska välfärdsmodellen kan inte fungera utan den här inre solidariteten. Du menar ju att på något sätt, när jag lyssnar till dig, att den här solidariteten är på något sätt etniskt betingad eller religiöst betingad. Att om man råkar vara född i Irak och är kristen därifrån, så skulle man ha svårare att känna den. Jag har lite svårt att riktigt... Jag håller med dig om att samhället har förändrats i den riktningen ungefär. Jag är inte så alls säker på att det har så mycket med heterogeniteten att göra i och för sig. Det har väl att göra med individualismen överhuvudtaget. Som är en rörelse som kanske är, jag vet inte, nästan lite deterministisk. Alltså jag misstänker att vi blir allt mer individualistiska. Mm. När jag intervjuade dig så klagade du på... Jag frågade om det fanns någonting i den svenska kulturen som du inte var så där förtjust i helt och hållet. Jag vet inte om du minns, men du tyckte att vi inte tog hand om våra gamla tillräckligt bra. Ja, det kan jag, det stämma? Ja, jag minns inte om jag sa exakt så. Men visst, vi är ganska dåliga på det i Sverige. Och det tror jag håller med om. Ja. De äldre kan vi helt klart prioritera. Jag skulle misstänka att idag är det väldigt många gamla som är tacksamma över att det finns någon Ahmed som sitter där på vårdhemmet, eftersom ingen Karin vill göra det. Va? Men det är inte det som är min poäng här, utan min poäng är att den här utvecklingen, alltså som är centrifugal, den förefaller ju inte ha att göra någonting med heterogeniteten, den etniska. Men ni vill göra det till det, eftersom det är en sån enkel och vacker och slagkraftig bild. Men när man diskuterar med det i detalj så faller ju det här sönder, för det visar sig plötsligt att om en skola inte har fläskkött på menyn, så uppstår det problem för välfärden. Alltså, solidariteten handlar inte om vad man äter eller hur man klär sig. Eller vilka kyrkor man går i. Eller? Jag måste erkänna att det ekar så mycket här. Så att jag har väldigt svårt att höra allt som sägs. Men jag hörde en sak, det här med determinismen. Jag tror inte att individualismen är ödesbestämd. Jag tror att den är också en produkt av den här uppluckringen av det svenska samhället. Jag är alldeles övertygad om att vi människor, vi inser att vi gör allra bäst i att arbeta tillsammans. Jag tror att det välfärdssamhälle som växte fram i Sverige under 1900-talet, det vill jag påstå. Nu är jag ju inte objektiv naturligtvis, men jag vill påstå att det är faktiskt ett av världens mest rättvisa samhällen någonsin. Och det bygger på att vi samarbetar, att vi har en solidaritet mellan varandra och så. Och det är det jag menar, att nu övergår vi istället till individualism i mer av att vi struntar i varandra och vi bryr oss mer om oss själva och vi känner inte vår granne. Och till exempel, hur ska vi kunna upprätthålla ett så högt skattetryck? Nu är det förvisso på väg ner då, men vi har fortfarande ett relativt högt skattetryck i Sverige. Hur ska vi kunna upprätthålla ett relativt högt skattetryck på lång sikt när man inte längre känner den här gemenskapen, inte längre känner den här samhörigheten? Jag tror inte att det går att göra det på sikt, utan det kommer bli så att människor bryr sig mer om varandra. Vi kommer få mer av ett samhälle, ja, alla United States of America. Och det är dit vi är på väg. Och jag vill inte ha ett samhälle där man lämnas att dö på sjukhustrappan därför att man inte har råd att köpa en privat sjukförsäkring. Men tyvärr, jag är rädd för att vi är på väg dit. Och där är den här misslyckade integrationen, mångkulturalismen, en väldigt stor del i det här misslyckandet, i den här utvecklingen. Det är min övertygelse. Då Eva, och sen kommer vi att lämna ordet fritt och så fort panelen komma tillbaka. Jag vill inte heller dö på en sjukhustrappa. Men det faktum att vi pratar om solidaritet, och du pratar nu om individualismen, och det är ett stråk vi har i vårt samhälle nu. Men vi kan ju liksom inte skylla ett antal somalier eller irakier på att vi nu går mot ett individualiserat samhälle. Vi får liksom hålla isär vad det handlar om. Det är ju andra strömningar i vårt samhälle.
som gör att vi går åt ett individuellt håll. Och med det sätter vi streck för den första omgången här framifrån. Frågan om osäkerheten hänger kvar, så den tänker jag som en terrier återkomma till om en stund. Men jag lämnar ordet fritt och ni kommer att få mikrofon utav Annika Åström från Katarina Stiftelsen och ordet utav mig. Och vi ber att ni står upp. Det var någon i mittfältet där. Om ni snäll, det är en herre, var vänlig stå upp så skickar Annika mikrofonen. Och sen ber jag tala relativt långsamt, för det är en kolossal rundgång i de här valven. Tack. Marcus Remba sa någonting om att han tog det negativa. Du måste ta mikrofonen mycket närmare som när du är. Han sa det fast. Negativa. Och så tala långsamt. Den negativa gyllene regeln att det som är dig för hatigt ska du inte göra mot andra. Jesus hade det positiva. Men nu är det så att islam finns överhuvudtaget inte den gyllene regeln. Det närmaste man kommer... Ursäkta, vi måste stoppa ett litet tag. Hör ni frågan? Nej. Vi måste få lite hjälp med mikrofonen på något sätt. Jag kan översätta. Jag uppfattade att du sa att den gyllene regeln finns inte i islam. Nej. Jag uppfattade det, ja. Titta, ja. Den finns inte. Det närmaste man kommer knyter an till tema för den här kvällen, nämligen vi och dem. I Sura 48, vers 29 står det: var hård mot det otrogna och god mot dina muslimska bröder. Det är det närmaste man kommer. Och där är själva grundkärnan i problematiken. Att den kulturen bygger på sharia. Och då frågar jag Eva, när hon säger att det är bra att man tar med sig en del av sina värderingar. Exakt vilken del av sharia tycker du att vi ska anpassa oss till? Och då kan jag bara väldigt kort säga att de muslimer jag umgås med står inte under sharia-lagar och hävdar inte heller sharia-lagar. Skulle vi ha samma anspråk på att döma ut delar av kristendomen så skulle vi kunna göra det på ett ganska enkelt sätt också. Men än en gång, de muslimer jag umgås med hävdar inte sharia-lagar och står inte själva under dem. Jimmy Åkesson och så Matti Saremba. Ja, så kan man ju svara naturligtvis. Nu vet inte jag om Eva Brunner har sagt att hon vill implementera sharia-lagstiftning i Sverige. Det finns ju de som vill det dock. Även om inte just Eva Brunne känner dem så finns det ganska många. Och Eva Brunne sa ju tidigare just det att det är bra att man tar med sig värderingar och så. Och inkludera det också, sharia-värderingar. Vad är det för värderingar annars som är så bra att man tar med sig? Jag tror att egentligen är det som frågeställaren är ute efter att få ett svar på snarare än den kanske direkta frågeställningen. Då säger jag tack för hjälpen med det. Alltså, vi kan inte, det kan finnas de i det här rummet som känner islam väldigt väl, men de flesta gör det inte. Och skulle vi hantera kristendomen på samma sätt som du nu hanterade islam med att säga att det finns ingenting som kommer i närheten av den gyllene regeln i islam, så skulle vi inte acceptera det som kristna. Jag tror inte här vi kan ha en diskussion om islams innehåll, för det har få, om ens någon här inne, tillräcklig kunskap. Och jag är naturligtvis inte en människa som hävdar att sharia-lagar är någonting gott. Jag hävdar inte heller att det som kristna gjorde med korståg genom Europa för ett bra tag sedan är någonting gott. Dock är jag en kristen människa för det. Det handlar om att se till vad som är grunderna. Inte ta det som är de värsta utloppen av en religion. Ja, om jag får göra en kommentar. Alltså den här frågan som du ställde tycker jag är typisk för den här diskursen som är så... Jag vill inte kalla det någonting, men precis som det är med kristna så kan man ju vara muslim på 100 eller 1000 olika sätt. Inte bara individuellt utan också grupper. Indonesien är ett mycket bra exempel på detta. För övrigt misstänker jag att
kanske inte alla, kanske inte ens de flesta, men väldigt många av muslimer som kom till Sverige gjorde det just för att fly från den bokstavstillämpning av sharia. Det är ju, de är ju religiösa flyktingar, så det blir ju fullständigt bizarrt om man tillskriver dem en önskan att flytta hit den fundamentalism som de rymde ifrån. Och din fråga kommer jag svara på den dagen den är på dagordningen, men ingen människa vad jag vet har föreslagit något sådant. Så att den är ju rakt ut i luften. Det var någon mera i den sektionen. Stå kvar där, vi provar med att se nu när vi har fått de här lurarna. Varsågod Annika och varsågod du. Ja, jag har en fråga framförallt, eller både till Eva Brunne och Masih Seremba. Först till Masih här undrar jag den deterministiska individualismen du pratar om. Du säger det som att det skulle vara en naturlag. Du tror inte att det finns, att det kommer som ett resultat av att vi har haft en allt mer urholkning av just gemensamma värderingar i samhället, att folk helt enkelt bryr sig mer och mer om sig själva. Vi har ju många andra länder där homogeniteten är betydligt större, där folk också bryr sig mycket mer om sina egna släktingar än vad de har gjort, än vad man gör i Sverige. Sen var en fråga till Eva Brunne här som tyckte att det var väldigt trevligt när vi har tillökning av moskéer och liknande. Min fråga är hur, om du jämför Sverige med Irak och Egypten, där kristna människor som då är i minoritet, där de blir väldigt utsatta för våld och hemskheter. Du ser inte ett problem med kristendom i islam. Nu har vi inte det förhållandet i Sverige, men din syn på islam får ju anses vara ganska naiv med tanke på att det finns ju ganska mycket problem just som kristna utsätts för mot islam. Tack. Matti först och sen. Alltså vi ser så konstiga ut med de här lurarna därför att den här kyrkan var byggd på den tiden då prästen talade till församlingen och församlingen förväntades inte svara. Så det hörs ingenting från det hållet. Det är bara vi som ska höras. Alltså jag hoppas att det inte är någon naturlag, men jag tror att det finns en väldigt intressant och rolig bok skriven av min kollega som heter Henrik Berggren som försöker analysera den svenska välfärdsstatens egentliga, vad ska vi säga, vad är den ett svar på? Och svaret är att den svenska välfärdsstaten är ett svar på människans allt större behov av oberoende av andra människor. Alltså vi betalar gärna så mycket skatt för att inte gälda i skuld till mamma, pappa och så vidare för att kunna öka vår personliga frihet. Och jag misstänker att det förhåller sig på det sättet. Jag tror inte att det är en naturlag, men man märker ju att ju rikare ett samhälle är, desto mer vill människor utnyttja den, bli oberoende av andra. Och det leder ju till ganska otäcka konsekvenser. Det är jag överens med Jimmy Åkesson. Alltså, jag tycker inte det är någon vacker bild när gamla människor dör ensamma i sina våningar och sen är det ingen som upptäcker dem på flera veckor. Men jag tror inte att det har med islam att göra.